Game Gamer. Hallå där, du blöter ju ner mig. Så där, jag ska bara ta ut proppen. Akta ögonen, aj! Timmy. Åh nej, min fisk! Den måste ha simmat ner i havet. Vad händer om de tar ut proppen i havet då? Havet har ju ingen propp, Timmy. Timmy, vilken tur att du kom. Lyssna nu, det har hänt en fruktansvärd sak i havet. Där är ju min fisk. Timmy, lyssna då. Någon har dragit ur proppen i havet. Vattnet rinner ut och alla djuren i havet är i fara. Va? Ja, det är sant. Du måste komma och hjälpa oss, fort! Det där är sjölejonet. Han står på hålet så att inte vattnet rinner ut ur havet. Den stackaren har stått här jätte... Vi måste rädda havet. Men vad ska vi göra? Vi måste hitta proppen. Men hur ska vi kunna det? Jag vet inte ens hur man hittar det här i havet. Jag litar på dig, Timmy. Du behöver bara leta efter proppen över. Lägg allt du hittar i snäckan där. Om du får problem så kan du klicka på telefonen för att få... Och om du vill bort härifrån klickar du på sjögräset som ser ut som ett blad. Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Tanken med det här spelet är att du ska lämna kvar så få kulor som möjligt. Välj en kula genom att klicka på den med musen. Och hoppa sedan över kulan bredvid så att du hamnar i ett tomt hål. Då försvinner kulan som du hoppade över.
Vilken tur att du kom hit! Fisken Ture har fastnat i nätet. Du kan få loss den genom att använda saxen och klippa sönder nätet genom att följa sifferserien. Oh! 1, 2, 3, 4. Helt otroligt vad mycket skräp! Ser du snickan på havsbotten? Den kan du använda för att blåsa bort allt skräp. Det gör du genom att helt enkelt klicka på musen. Snäckan blåser iväg allting uppåt, så du måste själv flytta den åt sidan om det skulle behövas. Så fort du träffar skräpet får du poäng, och poängen visas i de flytande ballongerna. Om du missar skräpet kommer monstren att mumsa i sig det och bli ännu större. Du förlorar spelet om ett av monstren blir så stort att det når ända till metkroken. Thank you.
Du måste sätta in en snäcka. Du måste sätta in en snäcka. Och nu följer havsnyheterna. Och nu följer havsnyheterna. Snäcka. Och nu följer havsnyheterna. Idag har vi dåliga nyheter. Var är den stora proppen? Den stora proppen försvann igår natt. Polisen letar överallt efter proppen. Allt vatten kan rinna ut genom det stora hålet. Finns det någon som kan hjälpa oss? Tårtorna från Monsieur Eclairs bageri är bäst i världen. Köp, köp! Du kommer inte att ångra dig. Här på polisstationen har de fotografier på misstänkta bovar. Du kan sätta ihop roliga figurer genom att klicka på de tre kroppsdelarna. Och dessutom kan du skriva ut bilden om du har lust. Om du vill gå ombord på skeppet
måste du ordna om plankorna så att hålet i dörren blir tillräckligt stort. Du byter plats på plankorna genom att klicka först på den ena och sen på den andra. Sätt in en snäcka i grammofonen om du vill se vad som gömmer sig bakom gardinen. Du måste sätta in en snäcka. Du måste sätta in en snäcka. Snäcka. Mitt i den här maskinen visas ett ord. Läs ordet högt. I hörnen på skärmen kan du hitta rätt teckning så att du kan leda fisken genom labyrinten till teckningen. Se till så att inte den elaka fisken hinner äta upp den lilla markörfisken som du flyttar omkring med. När du kommer till rätt teckning i hörnet har du ett par sekunder på dig att jaga ikapp den elaka fisken och fånga den. Samtidigt som du flyttar omkring måste du svälja alla de små bollarna. För det är så du får dina poäng. Så fort du vill stoppa spelet klickar du på timglaset. Klicka på bollen om du vill byta svårighetsgrad. Moln. Lej. Ballong.
elefant. Moln. Du måste sätta in en snäcka. I bubblan finns det en bild på ett djur. Du måste ta reda på vilket djur som passar bäst till beskrivningen här nedanför. Om du vill skumma igenom alla djurbilderna klickar du på den gröna pilen till höger. Om du vill gå tillbaka, då klickar du på den gröna pilen till vänster. Leta rätt på nyckeln så att du kan öppna kistan. För där finns det något du behöver.
den skräpätande fisken. Hajens hus. Den stora proppen. Sköldpaddans hus. Havstelefonen. Monsieur Eclairs bageri. Det gamla skeppet. Polisstationen. Familjen Fenas hus. Bokfabriken. Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Vill du spara spelet? Du sparar spelet genom att lägga diskettikonen i en av snäckorna. Är du säker på att du vill avsluta spelet? Om du vill ringa upp havsdjuren finns det några telefonnummer i boken på hyllan. Men du kan hitta på egna nummer också. Du trycker helt enkelt på knapparna till vänster. Alla telefonnumren måste ha 6 siffror. Hallå? Tack för att du ringde. Ja, du kommer inte att tro mig om jag berättar vad som har hänt. Hela den här historien om proppen. Ja, det är naturligtvis regeringens fel. Och som vanligt rör inte polisen en fena. Och ingen kan man prata med. Varenda liten sardin tror att han är minst en val. Ja, man kan inte lita på någon. Jag är trött på det här. Det är äckligt. Läste du tidningen idag? Jag är inte hemma just nu. Jag sitter fast i trafiken.
Hallå, jag har inte tid just nu. Jag tittar på matchen. Monsieur Eclairs bageri, bonjour. Vi har de bästa tårtorna och croissanterna och de bästa priserna också. Hallå, du har kommit till det gamla vraket. Du är välkommen hit när som helst. Vi har massor med överraskningar på lager. Kom hit och ha kul! Hallå, det är Vågfabriken. Chefen sitter i möte just nu. Vill du lämna ett meddelande? Sköldpadda. Någon har tagit mitt skal. Gav mig mitt skal tillbaka. Om du vill kan du få titta på matchen tillsammans med mig. Välkommen till fotbollsspelet. Nu är det din tur. Det är du och Timmy mot fisklandslaget. Målet till vänster är ert. Försök att få in bollen i fisklandslagets mål och se till så att de inte får in bollen i ert mål. Du startar spelet genom att klicka på fotbollsplanen. Om du vill byta svårighetsgrad, då klickar du på bollarna högst upp. Och när du vill sluta spela, klickar du på fotbollsplanen igen. Jag är så jättetrött på att stå här. Jag vet faktiskt inte hur länge jag orkar mer. Kan inte någon vara snäll och hitta proppen? Har proppen blivit stulen? Oh la la, det var det konstigaste jag någonsin har hört talas om. Vadå? Är det något som har försvunnit? Jag som trodde att det bara var jag som hade problem. Problemet är att polisen aldrig gör sitt jobb nu för tiden. Det här är polisens skyldighet. Och regeringens. Och stadens. Och länets. Och landets. Och domstolens. Och...
Hallå, hallå, hallå! Vad är du för en fisk? Jag har aldrig sett en så konstig fisk i hela mitt liv. Oh la la, slutsålt! Jag ska baka en annan härlig torta åt dig, men jag har inte alla ingredienser. Här har du. Ta med dig den här listan och ordna alla ingredienserna så jag kan baka tårtan åt dig. Claires bageri kan du baka jättesmaskiga tårtor och kakor. Havsdjuren hjälper dig att dekorera, måla och skära. Du kan ta reda på vad du kan göra genom att dra djuren till bakplåten. Jag lovar att du kommer att få massor med överraskningar.
Vi har inte hittat något än, men jag är säker på att vi gör det snart. I en del snäckor finns det överraskningar. Alla överraskningar finns i par och du måste hitta alla par som hör ihop. Klicka på snäckorna för att öppna dem och försök komma ihåg var paren finns någonstans. Här har vi pärlkaramellerna! Bra! Det är på posten, lilla... Vi har sylten och pärlkaramellerna.
saviga sylt och skumsmeten och pärlkaramellerna! Så där, nu behöver vi inte bekymra oss längre. Proppen är på plats igen. Bra gjort! Du räddade havet. Timmy har hittat proppen. Timmy har hittat proppen. Vad sa du? Har pojken hittat proppen? De har hittat proppen. Det är den där söte lille grabben från lekskolan där intill. God morgon. Här kommer specialutgåvan av nyheterna. Man har äntligen återfunnit den stora proppen igen. Hur gick det egentligen till, Tim? Oj, det är en lång historia. Det började när... Och allt det här tack vare dig! God morgon, Timmy. Du måste upp nu. Vi är redan sena. Hej då! Kom snart tillbaka!